Malin Berghagens ilska, blivit lurad. Malin Berghagen har nyligen blivit utsatt, nu ryter hon ifrån. Malin Berghagen är verkligen ansiktet utåt för att ha vuxit upp i strålkastarljuset. Med två av Sveriges mest älskade musiker som föräldrar så var förväntningarna stora om Malin skulle gå i sina föräldrars fotspår eller välja en annan väg i karriärslivet. Men stor succé, det har hon verkligen gjort. Hon har bland annat haft framgångar inom teater och skådespeleri samt varit programledare i både tv och radio. Många tycker även det är kul att följa Malin via hennes sociala kanaler som hon uppdaterar nästintill varje dag. Hon håller sig alltid transparent och ärlig, och nu berättar hon om en jobbig situation som påverkat henne under den senaste tiden. Blivit utsatt. Under den senaste tiden har Malin Berghagen blivit utsatt för försök till bedrägeri. Nu varnar hon andra på Instagram att se upp för detta, samt ilskan hon känner över bolag som försöker luras. Det finns nästan inget som kan göra mig så arg som bolag försöker lura andra på deras pengar, pass små detaljer för att få tiden att gå, skriver hon och fortsätter. Blir så arg på mig själv, men också företag som med små abrovinker lurar folk på pengar på av, uppsigningstid, ala, otur för dig men tur för oss att du inte kollade upp att vi vill ha dina pengar trots att du inte använder oss. Mor. Ilskan verkar minst sagt vara väldigt påtaglig för Malin just nu, men som tur är har hon sina stöttande följare som peppar henne trots denna jobbiga tid. Heja Malin! På dem bara dessa näriga lurendrejare, skriver en trogen följare till Malin. Vad hände med ärlighet? Lycka till, skriver en annan. Tack för varningen, värsta sortens företag som tjänar pengar på att luras, skriver en tredje. Vi hoppas allt löser sig för Malin.